När det gäller Ulme församling så har ju den haft en positiv utveckling. Både när det gäller antal invånare och antal företag. Ser vi antal invånare så på en 15-årsperiod så har ju det ökat med cirka 100 personer. Ser vi till antal företag så har vi för det första då 75 stycken ganska så stora lantbruksföretag om vi jämför med länet i övrigt. Men dessutom har vi då cirka 50 andra företag. Och det är dessa företagen vi kommer stifta bekantskap med här idag. Så jag vill avslutningsvis säga att det är en väldigt positiv utveckling i Ulmes landsbygd. Det är en mycket levande landsbygd. Och det båda gott för framtiden där förhoppningsvis ska ge en del arbetstillfällen. Och med dessa ord så förklarar jag härmed Ulmedagen invigd och öppnad. Lördagen den 8 juli så hade ju de här samverkande Ölmeföretagen hittat på något som kallades för Ölmebygdens dag ute i Slätt om Ölme. Och där är vi nu och har tänkt att gå runt och hälsa på en del av företagen. Det är ju så väldigt många som är med och det här är jämnt i början på dagen. Så det ser ut att bli en hel del folk också. Men vi ska ta och gå runt och hälsa på några. En av nästan huvudattraktionerna när det är Ölmebygdens dag, det är ju den här slättens pasta. Och nu är vi inne i den serveringen och Gertrud Forsberg. Det här ser ut som folk nappar på direkt och provar pastan. Ja, det verkar så. Det är ju väldigt roligt. Mm. Och vi pratade ju när vi var ute och hälsade på lite innan här att det här är ju sånt ni har framställt utav eget durumvete. Mm. Ja, det stämmer det. Vi odlade på försök förra sommaren med väldigt bra resultat. Så det är det vi provar och smakar nu. Vi har även sått i år men vi vet inte alls hur skörden kommer att bli. För normalt sett så kan man inte odla det här durumvetet så här långt norrut. Och den här serveringen annars, det var normalt sällskap som kommer hit och äter. Men just det. Idag räcker det till att bli minst 10 tydligen som man tänker äta pasta. Ja, vi har fått tillstånd att ha öppen servering idag. Så serveringen kommer att hållas öppen ända tills vi slutar här klockan 6. Ja, jag tror ni kommer att få ganska fullt upp här. Vi hoppas det. Det är det vi önskar med det här. Mm. Ja, tack. Tack ska du ha. Tack ska du ha. Jag måste höra med någon av dem som äter hur det smakar. Ursäkta mig. Hur är pastan? Den är jättegod. Det var den? Ja, jättegott. Riktig öl med pasta. Ja. Ja, det är inte vardagen äter. Är det första gången du provar eller? Ja, det är första gången jag provar här men jag har gjort den själv hemma. Det har du? Mm. Ja. Vad heter du? Yvonne. Smaklig måltid. Ja, från pasta till något som heter VM:s signaturer. Vad är det? Det är ett litet tryckeri kan vi säga. Jag trycker brevpapper och kuvert. Och jag arbetar med en dator och en laserskrivare i första hand. Och även då en bläckstråleskrivare med färgmöjligheter. Och sen trycker jag på det mesta i pappersväg. För när man hör ordet VM, då tror man ju att det är grönsaker som är på gång. Ja, det stämmer ju också. Jag har en svåger och svägerska som driver VM:s handelsträdgård ute på Ugglebol. Men detta är yngsta sonen. Ett sånt här med ett litet tryckeri och använda datorn, är det ett bra sätt att driva företag ut på landsbygden? Ja, det tycker jag. Jag kan ju hjälpa privatpersoner, små företag som inte vill köpa de här stora mängderna papper. En väldigt god mikrofon. Ska du äta upp mikrofon för mig? Ja. Vad heter du? Jag heter Eva Wem. Och det här är Anna, 4 månader. Och det här med att det finns så mycket företagare, gör det också att det finns ett kundunderlag eller måste du söka det vidare omkring? Nej, jag tycker att jag kan gå ut till de som finns runt i Ölme först. För det är ju, dels är det ju småföretagen och sen är det ju privatpersonerna. Alla behöver ju någon gång göra en inbjudan kanske. Ja. Eller trycka någon form av födelsedagskort eller något sådant. Och det kan jag också hjälpa till med då. Ja, ja du kommer att bli sån där mikrofonpratare tror jag. Ja. Kan ni säga något? Nej. Vi kan smaka på den. Det ska nog bara vara äta. Ja. Ja, tack ska du ha. Tack själv. Ja,
Annikas tapetserieverkstad, det har jag sett i andra sammanhang. Du har varit med förut? Jag har varit med förut, ja. Inte just här, för det här är första gången, men annars brukar jag försöka att vara med om det är någon mässa eller så. Visa upp mig. Det här med att få vara ute i Ölme tillsammans med en massa andra Ölme-företagare, är bra det? Jätteroligt. Mycket positivt är det. Så vi har jobbat på det här en grupp i någon månad nu och haft väldigt trevliga möten och kommit fram till det här. Så att det känns lyckat att det, både vädret håller och att det är mycket folk. Har ni vetat om förut att ni är så många företag ute i Ölme? Nej, det var en liten överraskning faktiskt när Ulrika började inventera då. Vi visste att vi var en hel del olika och någon kände till någon och sådär. Men när vi började sammanställa och kom fram till upp mot en 45 stycken, då blev vi ganska förvånade faktiskt. Så att det är roligt att jag fått en sån här folder med nu så att det är sammanställt på alltihopa och presenterar i den. Den finns ju utlagd både här och inne i stan och så. Så att det... Ja, det är lite tidigt att sammanfatta den här dagen, ja, men första timmen har ju börjat bra i alla fall. Ja, jättebra. Alltså, det blir tillströmning direkt. Då var ju folk här redan när jag kom vid 11, va? Så att, det, jag hoppas att det håller i sig nu hela dagen. Ja, vi får se. Tack ska du ha. Tack ska du ha. Ja, det är bra, finns det tydligen ett företag i Ölme som heter. Har man det bra det? Ja, det har man. Och, ja. Man har bra ut i Ölme, det vet jag. Men att tydligen finns det lite hjälpmedel att ha ett ännu bättre. Jo, det är, men man kan gå och ta massagebehandling, då mår man väldigt bra. Och det är vad har det bra syssla med? Det står för, jag är massageterapeut, jag är en SMRF-massör och mitt jobb det är att ge massage. Men sen så vid sidan om massagen så har jag lite produkter som jag tycker är bra och därför så kan jag vidarebefordra att det här är bra produkter som man mår bra av. Och du finns ute i Ölme normalt annars också då? Jag finns i Ölme. Mitt arbete är upplagt så att jag jobbar ungefär 50% ute på företag. Så jag tar med mitt pick och pack och åker in i företaget och ger behandling till personalen där. Men sen så har jag också då privatpersoner som besöker mig i mitt hem där jag har praktik. Är det sånt man blir... remiss från läkare eller kommer folk ändå och vill ha massage? Folk kommer ändå och vill ha massage, men jag är ju inte ansluten och godkänd så att säga som terapeut från Försäkringskassan. Men jag börjar få fått remisser från läkare via Försäkringskassan också, trots att jag inte är godkänd. Men, eftersom jag är bara massör. Är det här en bra tillfälle att få vara ute och visa upp sig när det är en sån här dag? Ja, det är det väl. Min tanke är inte att visa upp mig faktiskt. För jag hoppas att jag inte får så mycket mer för jag har fullt upp att göra. Utan jag tycker bara att det är roligt eftersom vi är i Ölme så tycker jag det är roligt att vara med. Ja, men det är ju ett angenämt problem att ha det bra så att man har fullt upp. Förlåt, det är... Ja, det är ju angenämt. Och angenämt, man har det bra så här, när man har fullt upp att göra också. Det är bra. Jo, det går faktiskt jättebra. Det finns faktiskt inte så många massörer heller.
Vad heter du? Kristina Andersson heter jag. Tack ska du ha. Tack. Tyggaraget finns i Ölme, står det här. Det gör det. Tygge går det också åt där. Ja, det är väl mest stadsbor som kommer att handla om mig faktiskt. Så Ölmeborna, de klarar sig ändå. Nej, men det är väl så när det är nära, vet du. Då är... Ja, men är det inte svårt egentligen med att sälja tyger? Ja, jo, det är svårt. Det är det. Men att det går väl sakta uppåt. För att kunderna, de åker inte förbi det här garaget varenda dag. Nej, utan det blir ju att de tar sig en tur då för att handla helt enkelt. Vad heter du? Maria. Har du hållit på länge med det här? Den blir 3 år till hösten. Och du tycker att det är bra när du får en sån här chans i alla fall att visa upp att du finns till? Ja visst, och jag brukar försöka vara med på mässor och lite sånt där för att visa mig. Och det är ju resultat, det gör det. Och jag vet inte, jag tror du har anknytning till det här med ostkaka också. Ja, det är min man som håller på med det. Mm. Du säljer tyger och han ostkaka. Ja, just det. Vilka är det, du eller han som gör ostkakan? Det är han som gör ostkakan. Mm. Då lär vi bort att prova. Är den god? Den är jättegod. Då provar vi det också. Lokal-tvs vägnar får provsmaka din ostkaka. Det går jättebra det. Så jag har på lite sylt först bara. Ja, det måste du ha. Rikligt med sylt ska det vara, eller hur? Ja, jamen. Det måste det vara. Men det behövs inte så mycket till den här ostkakan då, annars. Vi kan egentligen äta utan sylt. Gör du sylten själv också? Nej, det är en kollega som gör sylten uppe i Exerad. Ja, men det låter som den kommer från rätt håll då. Ja, det måste bli en bra kombination. Ja, Exerad och Ölme, inga problem. Det går bra. Det låter bra. Du brukar vara rätt mycket in i stan också. Jag är mycket i stan, ja. Stämmer det. Man har sett att du står och säljer ostkaka på en del ställen. Så. Ja. Det här med att få stå ut i Ölme och sälja ostkaka och låta folk provsmaka, är det bra? Det är ju perfekt. Det är ju hemmaplan så att säga. Så det är väldigt roligt om folket kommer hit och handlar. Då. Du har hållit på ett tag med det här nu? Ja, det är väl 3-4 år ungefär. Det går bra? Ja, det går runt. För att du har ändrat om lite med lantbruksarbetet och satsat på det här. Ja, det är ju ett familjejordbruk då, så vi är ju fler på gården då. Så jag ägnar mig väl i huvudsak åt detta då. Sen har jag ju mor och far och så har vi en anställd då. Så vi kört kombinerat då. Men det blir lite ostkaka. Det blir lite ostkaka, ja. Det gör det. Det måste smaka. Varsågod, ja. Vad heter du? Jag heter Johan Larsson. Tack så du. Tackar. Det är svårt att prata i mikrofon och äta samtidigt, men jag måste prova. Du får komma förbi här, ska vi säga. Varsågod. Jag tänkte jag skulle köpa en. Ja, det går jävligt. Jag är nöjd med en. Mm. Jag har sålt 3 för 105. Taskigt för Arne som måste filma och inte få smaka. Gott, gott, gott. Jag tror det här får vi nog gå och prova lite fler gånger. Ta sen Arne när du har ställt undan kameran också. Ölme, den förknippar ju med grönsaker och en massa nyttiga saker. Men här finns det så att det går att få sig lite godis också. Ja visst. Per Björkman, du har hört Ölme företagen då? 40-100. Ja visst. Med godis ute i Ölme. Ja, det måste det ätas även ute på landsbygden så att säga. Så att det... Jag ser jordnötter har du. Du har egen jordnötsodling då? Ja visst, det växer bra ute i Ölme. Ja. Det gör det. Nej, det är import ifrån Amerika då. Ja.
Man får mycket att växa ut här i öl, men jordnötter det kanske är svårt att satsa på. Ja, jag tror nog att speciellt med den här sommaren som är i år så är det nog svårt i alla fall. Vi vet inte vad det blir. Nej, det kan vi aldrig hoppas. Kan vi prova att sätta lite utav de här nötterna? Men egentligen tror jag det är kokosbullar du hålls med mest egentligen. Ja, vi har ju tagit upp en maskin hit och ska starta tillverkning i augusti. Så att tyvärr har vi inte blivit klara här så att vi kan ha med på den här lantbygdsdag idag, men att det kommer i augusti sen. Så kokosbullstillverkning i Ölme? Ja, det hoppas vi ska gå bra. Ja, det låter kul. Annars är det roligt att det kommer så mycket folk från stan ut i Ölme också då. Ja, det är jättekul att se att det är verkligen mycket folk idag. Det är kul. Mm, tack så bra. Ett känt ansikte här, Eskil Johansson. Du måste vara glad när det drar så mycket folk till Ölme. Ja, det är klart att det är trevligt att det kommer folk till Ölme, men att överhuvudtaget ordnas någonting inom kommunen tycker jag är väldigt positivt. Ja, det måste det vara. Att det fanns så mycket företag ute i Ölme, det var väldigt överraskande egentligen. Ja, och vi har ju... Jag har en känsla då att vi har en ny generation och ett mycket kreativa människor som jobbar ute i bygderna idag. Så att landsbygden är ingen avvecklingsbygd? Nej, absolut inte, utan det är en utvecklingsbygd. Mycket företag här i Ölme då, som vi ser här idag, som säljer sina produkter och marknadsför sina produkter. Och det är väldigt trevligt. Ja, man blir imponerad för att... En tänker inte på Ölme annat än som att det finns en massa jordbruk egentligen. Om man ser dem som står på torget i övrigt så kanske man vet lite grann, men man ser inte på det här sättet på det. Nej, just det. Och det är väl då en möjlighet idag att få visa upp vad som finns ute i bygderna. Det är mycket positivt. Och vi får väl hoppas då att vi har möjlighet att kunna utveckla det här i andra delar av kommunen. I södra delar, och vi har många fina företag i Ruskoga som jag tycker vore väldigt trevligt också att kunna ordna en sån här dag för. Någon gång nästa vår eller i höst eller när det nu kan bli. Mm. Ja, ni har ju visat här ute i Ölme nu att det går. Ja, precis. Och det är bara vi fortsätter tycker jag. Och att företagarna då som finns i kommunen är beredda att ställa upp på det här, det är väldigt trevligt. Ni har ju lyckats ordna perfekt väder för oss sånt här också. Det är ingen som lockas till badstranden och det är ingen annan man törs ut. Nej, det är inte det. Och det är ju... Vi har allting med oss idag. Mm. Tack så bra. Tack så bra. Ja, även polisen måste ut och se till sig det här ordning och redan när det är Ölmebygdens dag. Helt klart. Polisen ska vara där när folk, vet du. Ja, det var det här idag. Ja, det var mycket folk. Det var trevligt. Ni har ju delats in i kvarterspoliser och det här är ditt kvarter nu då? Kvarter och kvarter, men det tillhör ju norra samverkansområdet, Stenstaridsskolans upptagningsområde, och då är det vårat område. Hur har det gått? Har du behövt ha gjort några ingripanden än idag? Nej, jag har tittat på så att jag har fiskat ordentligt och det är ju... Man har fiskekort? Nej, jag tror det är mest mask det har. Det här är det. Det nappar inte på kort kanske? Nej, det är en drag. Ja. Det är duktiga barna. Jag har fått 10 stycken idag. Så att... Men då har du varit och kontrollerat? Jag har varit och tittat lite eftersom det är ordet att se. Annars är ordningsproblemen i Ölme är inte så stora egentligen? Det är inte så stora i Ölme. Det är trevligt område att vara kvarterspolis i. Även om vi inte haft så mycket, haft möjlighet att vara så mycket här ute så är det ju roligt. För att alla känner ju andra. Så att det är ett bra område. Det verkar som de känner sin kvarterspolis också. Ja, barnen har gjort åtminstone, för de har ju träffat på skolan, men de äldre har väl inte hunnit riktigt än, men det tar ju tid och det får ju ta den tiden tar. Du heter? Lasse Blom. Det var det, ja. Va? Ja, det var det, ja. Ja. Du förväntar att det inte blir några stora kravaller och bråk i alla fall idag? Nej, jag tror att det blir lugnt och fint. Du tänker klara av ordningen själv här idag tror jag också? Ja, det är nog inga större problem tror jag. Nej, men det är kul att ni ute och syns. Ja, vi ska ju vara sånt där folk är som sagt. Så det är roligt. Alldeles viktigt. Tack så mycket. Tack så mycket. Samman det är semester i husvagnar
hyrde stöger och tysker och dansker och stockholmare för alla hall och kanter. Och taktröpp och regn och bärslagsområde och nordvästra Svealand och allmänt regn. Och rea på kläfynd och skomagasin och myggor och knatt och tasser och groder och fladdermöss och getingar och hoggormor och flöger och ungen och kiosken och glassen och sockerräcken. Och oska och regn och saft och buller och fiaspel och släkta och kusinan och täck och filter och sänger på garderoban och vi bara får förbi och kattungan och hundvalpan och kusinans unger och matlagning och baking och höfsing och städing och tänk vad roligt att ni kom. Och Morbacka och Kvarntorp på hembygdsgården och Bikini och Helly Hansson och Lammkalsongan. Och moster Emma i Vilstorn och Graham Green och Bading och Nivea och Förkylning och Älgsafari och Visaften och Tältmöta och Granvik och Älvsjövann och Tore Skogman och Äppelkart och Fröstnätter och Hösten och Tackolär. Det är mycket som det är provsmakning på här ute. Det här ser ut att passa. Skulle den kunna få... Ja, gärna. Eller... Ja, det har dunstat bort här i... Ja, det har dunstat bort. Det är så mycket folk här så det dunstar. Du håller på med glasmålning. Ja, jag håller på både som hobbyverksamhet och har kurser då. Så vi har haft kurs här i Ölme, i bygdegården. Ja, då var det många som var med. Ja, det var 12 stycken och vi ska fortsätta i höst. Vad är det för glas? Jag ser ju att det är lite olika sorter, men är det mest det här med dricksglas? Ja, det går att måla på glasburkar och glasflaskor. Och det går att ta vilket glas som helst, utom gammalt kristallglas, för de viker sig i värmen då när man bränner. Det är så mycket bly i det. Man måste ha på färgen och sen bränna det? Ja, sen bränner man i 590 grader ungefär 2,5 timmar i en speciell brännung då. Och har man en pensel eller? Ja, man har både pensel och penna som man doppar färgen i då. Och sen kan man ta skumgummi och badda på då. Som typ det här då. Insidorna tar man med skumgummi. Ja, det låter... En speciell färg med glas i då. Som är speciellt för glasmålning. För porslinsmålning är mer vanligt egentligen. Ja. Glasmålning är lite mer udda. Det är lite exklusivt för det är lite nytt här. Jag har gått på kurs i Norrköping och där är kurserna mer kända då. Här är det lite nytt med glasmålning då, men det är ungefär samma teknik som porslin. Så jag har ju haft kombinationskurs i både porslin och korgmålning och glasmålning då. Så det är ungefär samma teknik på glas och porslin, fast det är olika färger då. Ja, så kan det vara. Ja. Mm. Skål på det. Mycket trevligt, skål. Hej. Henrik Svanberg och Ölme Lanthandel, vad är det kallas? Ja, Ölme Diversa Handel. Ölme och så har vi en liten underrubrik, museal lanthandel. Du har fått flytta ut ännu mer på landet nu idag. Ja, det har jag gjort. Det är första gången som vi flyttade ut så här på typ marknad. Vi har med på olika mässor, det har vi varit, men inte på en sån här marknad. Och vi är verkligen förvånade över att det slagit så bra som det har gjort. Ja, det har kommit mycket folk. Ja, otroligt mycket folk. Och det här då som liksom har tagit initiativet till det här, det tycker jag är enastående bra. För du har ju hållit på med och drivit ditt lilla företag i Ölme ganska länge. Ja, vi har haft det nu sedan 1978. Och det är kul då när det blir så här uppmärksamhet till slut. Jo, visst. Ja, verksamheten. Ja, visst. Och vi... Du har ett arrangemang snart själv också. Ja, det har vi. Vi har sommarkväll vid Botrappan, ja. Det har vi den 20 oktober. Nej, inte oktober. Nej, förlåt mig. 20 juli. Det är ju bara någon vecka kvar. 20 juli är det på Botrappan. Ja, det är det, ja. Det brukar också vara mycket folk. Ja, det brukar komma någonting sådär mellan 1500 och 2000 personer, ja. Och vi har i år också ett mycket fint program att bjuda. Ja, du får ta lite om det också, då. Ja. Vi har alltså sommarkväll vid Botrappan torsdagen den 20 juli
Och medverkande i år, det är bland annat då så är det landshövdingen. Han har varit med de sista 4-5 åren. Och likaså Anders Andersson, han är ju en känd operasångare. Han har också varit med några år. Och det har vi det som har varit med tidigare, det är sånggruppen Tonsillerna. Och vi har den duktiga trumpetaren Buskas. Men vi har många nya andra också. Något som jag inte vill avslöja så här. Vi har en kvällens gäst, en mycket känd radioröst. Sen så har vi... Ja, till tala om nu ja, så här... Det är mycket som händer i alla fall. Det är mycket som händer, ja. Som händer. Ja, ja. Jag vet inte, jag blir så imponerad av hur du har tagit dig hit. Du har kommit cyklande sen. Ja, jag åkte på den här gamla cykeln, ja. Jag hade premiärtur på den faktiskt igår kväll. Den egentligen är han lite för fin, men den var så rostig och rann så jag var tvungen att göra den helt ren och försöka och måla upp den i den färger som den har haft tidigare. Men vi vet att den är sedan 1870. Över 120 år gammal. Ja, och sen har vi en cykel där borta, där vet du, den är sedan 1883. Och den går bra att åka på den här. Det är en nackdel och det är att hjulet är så vint. Men som sagt, jag provkörde den igår eftermiddag. Ja. Ja, jag brukar prova på mycket, men det här tror jag inte jag törs med på. Det vill du inte? Nej. Inte nu. Men den ska stå utanför handelsboden i sommar. Det är många som kan vara intresserade av att titta på en cykel från den tiden. Ja. Det är lite annorlunda än dagens citybikes och mountainbikes. Ja, verkligen. Ja. Ja, tack ska du ha. Tack ska du ha. Tackar. Jag ska passa på att säga också att förut när vi pratade om glasmålning var det Ella Karlsson vi träffade. Björns bigård. Så bin finns det ute i Ölme tydligen. Det finns ganska gott om det, ja. Vi är ganska många biodlare här som sysslar med. Men det är inte så vanligt. Jag ser du gör mer än honung. Jag tillverkar lite andra produkter idag. Ljus och salva och lite andra saker där. Som jag vill marknadsföra. Som är gångbara. Fungerar bra. Det tydligen, den tänker bara på att har man bin så får man honung. Men att det går att göra en massa annat. Senap och... Salva och ljus. Och... Ja, just det. För hälsa, kropp och själ finns det, vet du. Ja, det är bra, men det är en sån här riktig naturprodukt. Det är en naturprodukt, det ligger rätt i tiden detta. Din verksamhet, hur länge har du hållit på med det här? Var det 5 år eller sånt där? Så har varit, var det 3 eller 4 år jag har varit ute på marknader och sålt ut. Ja, tråkigt runt på marknader. Ja, just det. I västra Värmland, Göteborg och västra Sverige om man säger, åker jag runt på hösten. Det här är väl kul nu då, att Ölme har en egen dag, folket kommer hit. Det är toppen och mycket folk är det här också, det är verkligen. Slagar väl ut. Ja, det är kul. Och sen har jag en annan liten biprodukt, jag gör ljugarbänkar här i massiv ek. Som är lite udda grej, men... Ja, det är en biprodukt? Det är en biprodukt till verksamheten. Det här är? Ja. Ja, det kan man se. Vilka det... biprodukter det kan bli. Ja. Det är rejäla bänkar och det har man för många herrans år framöver också. Ja, men de är inte gjorda utav honung utan ek. Det är ek, ja. Mm. Det är en ren naturprodukt det är med. Ja. Ja, det finns mycket i Ölme, det är helt klart. Tack ska du ha. Mm, tack. Ja, utgrävningar ute på Ölmeslätta. Vad hittar ni här? Ja du, här hittar vi faktiskt lite fynd också. Det gör ni. Ja. Annars ni är Saxeknutar, det är föreningen som framförallt gräver på Saxholmen. Precis. Vi håller på det just nu och vi har grävt i 2 veckor. Och gräver nu, kommer att gräva inför 3:e veckan här nu på måndag. Och vi har ju mycket spännande där. Vi var ute och hälsade på i fjol vet jag. Det här har ju pågått under några år då, med utgrävningarna. Och mycket spännande saker hittar ni där. Ja. Har ni med något utav det? Ja, en del har vi med här. Jag kan väl bara några ord om det här. Vi har alltså velat visa hur man gör en liten utgrävning och om någon vill ha lust så kan han få prova på och känna på det här. Och Ulf som var här förut, han har alltså grävt en nivå här och gjort 3 fynd. Han har hittat ett flintavslag, han har hittat en keramikskärva och han har hittat del av ett spik. Så då ser man vad man kan hitta på en fyrkant på 1,30 x 1,30. Om man räknar ut här, Ölme är ganska stort så det skulle ta ett tag. Då. Och det här är översta lagret också? Det är översta lagret, ja. Men det är ju brukad jord så det här har väl rullat runt. Och ett av fynderna är ju ett sentida. Alltså
ganska nytt. Men spikdelen är nog några år. Ja, sen har du lite grejer från... Utgrävningarna, ja. Ja. Det vi ser här, det är alltså en fyndlåda som vi har med oss när vi gör visningar ut på Saxholmen. Så det är alltså ett urval utav fynd som vi har gjort under förra året och tidigare år. Det här, det är alldeles färska fynd. Det här är mycket intressant. Det hittar vi i förrgår. Och det är alltså en doppsko. Det är nedre delen på en slida till ett svärd. Ja. Och jag ska ta i, och jag vet inte om du kan se här. Längst ner här kan man fortfarande spåra märken efter svärdet. Så den här alltså varit läderbeklädd. Och så har det varit då en ring här uppe som har hållit den i sin midja. Tidsbestämning på sånt här? Det är senare 1200-talet. I slutet av 1200-talet är det. Det finns i alla fall väldigt mycket spännande saker på Saxholmen. Väldigt mycket, och det dyker upp mycket, mycket varje dag nu. Så ja, vi får väl se. Det kanske det finns anledning för oss att titta lite närmare på också sen när ni har fått grävt färdigt den här säsongen. Ni är välkomna. Ja. Du heter? Jag heter Peter Westerlund. Och jag är ordförande för Sax och Knuta. Du har varit med ett tag och grävt den? Ja, jag har varit med det tredje året som jag är med och gräver på Saxholmen. Så jag har inte varit med ända från början. Nej, för man har hållit på lite längre. Mm. Ja, men tydligen finns det mycket grejer. Både på Saxholmen och i backen ute på gärdena ute i Ölmö. Ja. Och det är inte bara grejer utan även byggnadskonstruktioner, och det är det som är kanske... Jag såg i tidningen och jag var med på TV och det var ju någon som hittade någon riktig guldhalsband i trädgården. Ja. Kan det vara idé på att gå och gräva lite varstans kanske? Kanske det, man vet ju inte. Nej. Tack ska du ha. Tack så mycket. Ja, Ulrika Hugemark, det är du som har varit lite utav projektledare för det här. Hur känns det nu då? Jo, det känns väldigt bra. Det är faktiskt över förväntan med mycket folk här. Ja, jag är väldigt nöjda allihop. Ja, vi har också gått runt. Det är tydligen väldigt positivt. Ja, det är det både bland besökare och de som ställer ut här. Ja. Det du gör själv här, vad är din verksamhet ute i Ölmö annars? Jag har en gårdsbutik. Jag säljer kött då från egna djur. Men jag har inget färskt kött med idag, utan jag står och grillar här istället och säljer måltid då. Ja, det kan vara lite svårt kanske med att sälja färskt kött på sånt här ställe. Mm. Utan det är gårdsbutiken då som... Ja, folk, jag har det på beställning då, så folk ringer först och beställer och så kommer de och hämtar det sen. Hur många djur har ni annars? Vi har knappt 150 tjurar. Så det är oxfilé som gör det? Ja, det blir lite annat också. Men... Ja, jag förstår. Om vi ska prata lite mer om den här dagen, och vi kan väl nästan börja sammanfatta, det är långt ifrån slut ännu, men är det något som du tror har möjlighet att fortsätta det här, eller är det en engångsföreteelse? Nu när det blir en sån här väldigt bra respons, då får vi nog fundera på om vi inte ska ta det och köra det nästa sommar igen. Kanske försöka få det till en årligt evenemang. Det blir nästan en liten ölmemarknad här. Ja. Så att... Det får vi fundera på allvarligt. Ja. Vad vill till, tror du, för att man ska satsa en gång till? Jag tror nog att i och med att företagen har fått så här bra respons så är de villiga att vara med och hjälpa till ett annat år också. Ja, det var ett kul initiativ. Jag tror många tycker det är roligt. Tack ska du ha. Tack. Ja, här var det kö. Lokal-TV kommer att hälsa på dig. Jag får ta bakvägen, för framifrån gick ju inte. Nej, det går inte här. Alla vill ha kaffe. Fredrikslunds lanthandel representerar du. Ja, precis. Och det är en lanthandel som har ganska mycket grejer. Ni serverar även kaffe där också. Ja, det är över sommartid så har vi uteservering då. Men så här lång kö brukar du inte ha, va? Det händer. Det gör det. Nej, inte riktigt. Nej. Vad tycker du om den här dagen annars? Det var helt fantastiskt. Jätteroligt att du fick sånt gensvar. Du,
Din verksamhet den ligger lite åt andra hållet. Mot, ja, på andra sidan E18. Ja, på andra sidan en E18. Kilometer söder om Ölme kyrka. Tävlar ni lite vem som är värst på vid, med sidan om E18? Det gör vi faktiskt. Men ni har mer folk på andra sidan. Ja. En kaffe. Men det jämnar ut sig med den här dagen kanske. Ja, det gör nog det. Hur är det annars att vara ute på landsbygden och driva verksamhet? Ja, det gäller väl att synas och försöka. Ja, man får ta till lite andra medel så att folk ska märka att man finns. Jo, vi gör ju... Och du heter? Gunilla Olsson. Kan du räkna samtidigt som du pratar med mig? Också? En halvkopp, ja. Man kanske är van då i en lanthandel att prata med kunderna samtidigt. I en lanthandel så pratar man med kunderna, det gör man faktiskt. Ja, vi ska inte störa dig längre, du får försöka beta av kön. Tack ska du ha. Ja, tack. Ja, Leif, VM, du brukar vara inne i stan annars. Nu kommer det en massa folk ut i Ölme till er. Det är väl härligt? Ja, det är jätteroligt att det gör. Det är ju en ny grej det här. Vi har ju kämpat först nu då på torget i Kristinehamn fram till klockan 11. Och sen så fick vi sätta igång här. Vi flyttade oss hit då snabbt som vi kunde. Och så hade vi laddat så mycket vi orkar då. Så vi tog och åkte hem och hämtade en del grejer som var färdiga för att ta hit. Har du sagt att du har färsk potatis? Ja. Är den färsk? Den är upptagen för en timme sedan. Min far såg till att det kom upp en 150 kilo extra här nu innan... Det tog slut helt enkelt? Det tog slut i Kristinehamn först och sen har det tagit slut här i ett par omgångar. Då. Han står mitt emot och ser på andra. Syns vi är... Potatisupptagaren, för dagen. Ja. Det är väl inte ofta en får möjligheter att köpa så färsk potatis? Nej, det är det inte. Hur är det annars? Man pratar mycket om att grönsaker sånt har blivit mycket dyrare sen vi kom med i EU. Det är väl en sanning med modifikation vill jag säga. De utländska varorna har blivit dyrare. Ja, för ni kan inte ha lagt på. Vi har inte fått ett öre mer. Det som säljs i parti, som vi säljer i parti, har vi fått mindre förbetalt tidvis än vad vi har fått tidigare år. Så att det här är lite svårt att liksom ge sig in i den här diskussionen egentligen för att det är ju på grund av den svaga kronan. Man märker ju ändå att prishöjningarna beror väldigt mycket på att det är grönsaker och frukt som har blivit dyrare. Ja. Mm. Men de svenska grönsakerna har egentligen inte blivit dyrare. Det är ju det att det är de utländska produkterna, de svenska. Vi tar inget mer idag. Vi tar till exempel 10 kronor styck för färsk gurka. Han är också nyskuren här idag på morgon. Mm. Och tomaterna tar vi 28 kronor för dagen för och det ligger ungefär de prisklasserna som vi haft tidigare år. Era egna tomater nu, det är full fart på det nu? Ja, det kan vi väl säga att det är. Det har varit full fart. Vi har skördat sen i slutet på april då. De första börjar i slutet på april. Sen är det klart att vädrets makter rår vi inte på. Nej, det har varit tufft när det har varit kallt och regnigt och dåligt med sol. Och... Jag är lite sugen på den där saltkurkan. Ja, den smaka på den. Tycker jag verkligen att du ska smaka på. Det är också eget då. Jajamän. Det är ett gammalt recept. Ska jag smyga fram till han där borta? Ja, vi går bort till han. Det är ett gammalt recept ifrån min farmor här som vi har behållit då.
Och det är far som lägger in det just nu. Vi har det, det ligger faktiskt arkiverat i ett bankfack för att vara säker på att det här finns kvar för kommande generationer. Jag förstår, den var god. Och nu gör vi, numera gör vi den här smågurkan själv också. Vi odlar den inne i växthus för att sen förädla den vidare. Vi gör den här små västeråsgurkan som vi säger, va? Den ska vara 8-12 cm lång för att klassas som en först klassig västeråsgurka. Då har vi flyttat lite på oss här. Nej. Och det gör ju det att då kan vi få en mycket färskvara att lägga in och har fått en mycket högre kvalitet på inläggningen också. Och det tycker vi ju att, ja, jag äter gärna. Ja. Det börjar att bli törstig. En sak som är, ja, det är lördag. Ja. Jo, jag måste fråga en sak som jag undrar lite. När man köper sån här snabbsaltad gurka, den brukar vara väldigt mycket dyrare. Varför är den det? Då borde det gå fortare. Ja. Och enklare. Ja. Jag håller med dig. Nu gör jag ju bara en inläggning av den här. Och det blir ju så att när vi har lagt in den och den ligger ungefär i 3 veckor så börjar vi ju ta av den och sälja av den. Den här innehåller ju ingen ättika. Den här är bara salt. Och andra ingredienser i den som gör att den håller sig. Men sen måste vi lagra den i plus minus 0 grader. Den här är ju inlagd i höstas. Så den har vi ju i kyl nu i plus en halv grad som de här tunnorna, gamla ekfat, lägger vi det i. Jag vet inte om vad som är kvar i ekfaten, men nej. Det är bra. Ja, det är mycket som vill till för att få till ett så, men det mår väldigt god. Ja, du ska ha, tack, vi måste göra så nu för nu ska vi titta på sopan lite. Ja, det tycker jag ni ska göra. Jag hoppas att för vår del och för hela bygdens del att det här kan få bli någonting framöver. Jag vet inte det, vad de andra säger som har varit med er. Det verkar positivt, det vi har märkt i alla fall. Det är det, ja. Ja, vi klarar ju inte mer med grönsaker idag. Vi får väl anse att vi har väl gjort vårt här. Vi hoppas att de flesta har fått vad de vill av oss. Annars så får de besöka oss ute i trädgården. Ja, tack ska du ha. Tackar. Tack. Tack. Ni bara gör det likadant som jag. Är ni med då? Vi ska leka en rolig lek som heter hopp och trill. Vi ställer oss upp och hoppar lite grann. Aldrig står vi still. Och hoppa fram, hoppa bak, hoppa hit och dit. Och sen hoppar vi runt en liten stund. Och så trillar vi med flit ihop. Oj, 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 oj. Och det kanske är stenare. Vi ska leka en rolig lek som heter knapp och trill. Vi ställer oss upp och klappar lite grann. Aldrig står vi still. Klappa fram, klappa bak, klappa hit och dit. Och sen klappar vi runt en liten stund. Så trillar vi med frid ihop. Vi ska leka en rolig lek som heter stamp och trill. Vi ställer oss upp och stampar lite grann. Aldrig står vi still. Stampa fram, stampa bak, stampa hit och dit. Så stampar vi runt en liten stund. Så trillar vi med flit ihop. Oj, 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 oj. Vi ska leka en rolig lek som heter skak och trill. Vi ställer oss upp och skakar lite grann. Aldrig står vi still. Hjälp! Skaka fram, skaka bak, skaka hit och dit. Och så skakar vi runt en liten stund. Så trillar vi med flit. Oj, oj, oj. Nej, nu tog mitt sprall slut. Gösta Olsson, du har legat lite bakom det här, för berätta vad din uppgift är. Ja, lite grann ligger jag bakom det i och med att det var väl lite grann mitt förslag från början att vi skulle ha en Ulmedag av något slag. Vad den sen skulle heta, det bestämde ju gruppen. Din uppgift egentligen är annars? Ja, jag vill hålla till lite grann i en del saker här. Min uppgift är inte allmänt gynna näringsliv. Jag ska jobba för att ett näringsliv är en levande landsbygd. Ja, för landsbygden är liksom din lopp. Ja, det är det ju. Att jag, allt näringsliv. Och detta är ju en
en del i detta att man ska marknadsföra näringslivet, och det är ju en marknadsföring här. Vi vill tala om vad vi har i Ölme. Ja, det har ni verkligen fått en god chans idag. Det tycker jag. Det verkar ju lyckat. Detta är väl tydligen några tusen har varit. Ja, har du något hum om ungefär? Hur många? Nej, jag har varit ute vid parkeringen så jag vågar inte säga, men det kan vara en 2-3 tusen kanske. Ja, det är väl inte så ofta det evenemang ute i Ölme som nej, drar det. Nej, det, jag vet inte. Jag har jobbat här sedan 88, att det har varit något liknande någonstans i dessa trakterna. Vad tror du? Är det något som kommer att fortsätta? Ja, det är inte omöjligt, utan det gör. Vi får väl diskutera detta efter den här dagens slut, sen om vi ska ha fortsättning kommande år. Det verkar ju lovande. I och med att det har börjat bra så är det lättare att fortsätta. Mm. Ja, det är det verkligen. Mm. Är det något som du tror att går att utveckla vidare också? Finns det fler företag som inte är med, och finns det mer arrangemang kring det, eller är det en lagom bit så som det är idag? Ja, vi har ju inbjudit samtliga företagare i Ölme att ställa upp här, och här är väl en 25-30, och det är väl cirka 50, så alla har fått en inbjudan om att vara med här idag och marknadsföra sig. Det har vi. Det är ändå ett gott intresse. Det har varit mycket bra intresse, både för allmänheten och från företagarna. Det är det ju. Bättre marknadsföring idag kan det väl knappast få. Nej, det tror jag inte. Och dessutom har vi fått sälja produkter, så det har blivit lite pengar också. Ja, det också. Mm. Ja, det har nog varit en lyckad dag. Ja, det verkar så. Mm. Du ska ha tack i alla fall. Ja, men tack så bra. Ja, Ölmebygdens dag kan nog bara sammanfattas med ett ord: succé. Mellan 2-3 tusen besökare. Och det var ju mycket i övrigt som hände som inte vi kunde följa med kameran, med olika, man kunde köra fyrhjulsdriven MC, man kunde se MC-lackering och andra hantverkare. Och vi får se om det här återkommer nästa år. Välkommen till butiken mitt i centrum, som alltid har lågpris. Och just nu så har vi rykande färska kycklinghalvor för endast 18,50. Nu är ombyggnaden klar av museala tullhuset. Du är välkommen att ta en fika eller äta en lättare lunch. Vi har öppet mellan 10 och 20. Vårt leksaksmuseum är det första som är klart, och här kan du se vad de lekte med förr. Du är hjärtligt välkommen till museala tullhuset i hamnen. Nu har vi startat årets stora sommarrea. Nu kan du fynda bland massor av fina och sköna kvalitetsmöbler, med ända upp till halva priset. Så nu är det bara att du hänger på låset om du vill göra sommarens kanske bästa affär. Var? Jo, hos Bromöbler naturligtvis. Välkomna! Sommarpriser på Sportringen. Kom till vår lagerrensning på märkesskor upp till halva priset, begränsat antal och storlekar. Fast vi än är mitt i sommaren säljer vi hockeybilder, och givetvis har vi även allt som hör sommaren till. Så ta rulltrappan upp i Lyran köpcentrum och besök oss på Sportringen. Trevlig sommar med mycket jogga. Nu har vi sommarpriser på färghuset. Stukfärg 12 liter, nu 765 kronor. Front teckrasyr 12 liter, nu 895. Och äkta faluröd färg 15 kilo, nu 195 kronor. Så välkommen in till oss på färghuset. Vi finns ute på Västgötagatan på Drevsta. Välkommen!
Välkommen till Gällåsen Karlskoga, motorsportcentrum mitt i Sverige.